Christian Hermelin, vd för Fabege, som precis har släppt bokslutskommuniké för 2013. Hur skulle du summera året 2013? 2013 har varit ett bra år för Fabege och vi lever lite idag av den bästa av två världar. Dels så har vi väldigt låga räntor och det har vi till följd av den dämpade konjunkturen både i Sverige och ute i Europa. Men vi har också en stor nytta av att Stockholm växer så mycket, vilket gör att vi ser både stigande intäkter, sjunkande vakanser och har många projektmöjligheter som skapar värden. Så det finns inget att klaga på idag. Det rullar på fantastiskt bra. Är det något speciellt som du är stolt över? Ja, om vi tittar på i det lilla så kan jag säga att vår återköpsgrad är jag riktigt nöjd med. Att det arbete vi har jobbat med i flera år, att det resulterar också i att vi får mer och mer nöjda kunder som väljer att sitta kvar hos oss. Tittar vi på det i ett längre perspektiv så är jag väldigt nöjd också med de värden vi skapar. Vi har haft en kraftig värdeutveckling på vårt bolag och då ska vi komma ihåg att vi under de här senaste åren har reserverat 2 miljarder för våra skatteärenden. Och det tycker jag är riktigt roligt att se att vi ändå har kunnat skapa de här värdena. Har ni stött på några motgångar? Ja, jag nämnde ju våra skatteärenden och nu är det ju relativt små problem mot vad vi har haft historiskt. För bara 2-3 år sedan när vi fick våra skattedomar så ifrågasattes det överhuvudtaget om vi skulle kunna hantera dem. Så de problem vi har idag, de är relativt små mot de vi har haft. Utan jag skulle säga att det är mer möjligheter vi har och ser idag. Hur skulle du säga att 2014 har börjat för Fabege? Och vilka möjligheter har ni framför er? 2014 har vi börjat som 2013 slutade. Och 2013 slutade med en högre aktivitet på framförallt hyresmarknaden. Och från att man börjar en diskussion till att man har ett avslut så tar det en tid. Så mycket av den högre aktivitet vi har sett, den kommer vi få se resultatet av 2014. Men vi vet också att vi kommer ha, eller förmoda att vi kommer ha låga räntor under 2014, vilket också är bra. Och vi vet att Stockholm kommer fortsätta växa. Så vi har många bra förutsättningar med oss in i 2014. Tack för det, Christian Hermelin. Tack.